Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till Sverigelottens högvinstspel. Spelet där du kan vinna 25 miljoner kronor. Ifrån Bollnäs så har jag med mig Anna-Lisa Persson. Hjärtligt välkommen hit. Tackar, tackar. Du är garanterad 100 000 kronor. Och högsta beloppet som du kan vinna, det är 25 miljoner kronor. Hur gick det till när du köpte din lott? Ja, det var väl en fredag i augusti. Jag var inne och handlade och fick för mig att jag skulle köpa en Sverigelott. Mm. Och det gjorde jag och det visade sig att det var en hög vinst. Du har ju som sagt 100 lotter att välja på. Och valet det är helt upp till dig. Så jag överlåter det här stället till dig att välja en lott. Mm, tackar. Jag går på nummer 25 för aldrig 25 som jag... Asså. Får jag önska dig lycka till. Mm, tackar. Då har vi nästa rad också. Mm. Då får vi ta och summera. Då har vi 5 miljoner kronor. Vi har 500 000 där och vi har ytterligare 5 miljoner. Så vi har 2 på 5 miljoner som det ser ut just nu. Då har vi sista raden kvar. Då har vi 2 stycken på 25 miljoner kronor. Vi har 3 stycken på 500 000 kronor. Stort grattis! En halv miljon! Tänk om. Köp Sverigelotten. Vinn 25 miljoner. Hela överskottet går till Svenskt Föreningsliv.